Brian and Gunlo öppnar matchen med 2 poäng. Matchens första foul tilldelas Järfällas nummer 8, Lennart Halling Ibo. Inga poäng, utan det var en offensiv foul på Blackebergs nummer 7, Brian Angulo. Blackbergs nummer 16, Marcus Jonas Gård med hans första fall. Tre poäng återigen jämfört med 5 vinner Tekla. På Järfällas nummer 4, Elias Gerges, hans första fall. Två poäng, bonuskast. Järfällas nummer 9, Jeffrey Massabe Påsson. Fallen var på Blackbergs nummer 16, Marcus Ova Skåd, hans andra fall. Thank you.
3 poäng Marcus Ulfskog. På Blackbergs nummer 6, Fredrik Moresu, hans första fall. Byte. Järfälla byter in nummer 7, Corey Sadelin, och nummer 14, Henrik Aronsson. Även nummer 6, Sean Guy Mabba. Vi är i Järfälla nummer 8, Lennart Halling i bok. På Järfällas nummer 7, Corey Sadelin, hans första fall. Två kast för Blackbergs nummer 7, Brian Angulo. Byte. Blackberg byter in nummer 5, Coral Gidwix. Händer! Händer! Sparka nu! Sparka! Två poäng. Ramon Hateski, 3 poäng. Blackbergs nummer 19, Charles Carriol, hans första fall. Fall var på returen och Blackberg lag fall, så 2 kast för Järfälla. Men timeout Järfälla. Look at
to pass the torch and put arm on my tail. Trust me, I'm an INDEPENDENT. The shots, chasing dreams since I was 14 with the four-track bus. Halfway across that city with the back, crush it. Labels out here, and now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, and now they can't tell me nothing. We give it to the people. Spread it across the country. Here we go back. This is the moment. Tonight is the night. Here Blackberry har bytt in nummer 14, S.A. Abera. För Järfällan, nummer 6, Shanghai Mamba. Blackbergs nummer 5, Corral Gitmis, hans första foul. Byter båda lagen, Järfälla byter in nummer 4, Elias Gerges, nummer 5, Bumle Tekle och nummer 10, Gino Pangolan. Blackberg byter in nummer 4, Daniel Moresi. Thank you.
På linjen för Järfälla nummer 9, Jeffrey Massabe Paulsson. Tre poäng i Järfällas måtta i en halvning i bort. Tre poäng i Järfällas måtta genom Korall Gittis. Få poäng i Järfällas nummer 10, Gino Pangla. Det är slut på första perioden. Ställning 21-23 fördel bortalag i Järfälla. Offensiv foul på Järfällas nummer 8, Leonard Halling Ibo, hans andra foul. Thank you.
Yeah!
Black Guys mot Ramon Hanteski. Fall på Järfällas nummer 10, Gino Panglannas första fall. Blackberg byter in nummer 19, Charles Carajon. Fall på Blackbergs med 7, Brian Angolans andra fall. Järfälla byter in nummer 7, Corey Sadolin samt nummer 15, Peter Larsson. På Järfällas nummer 7, Corey Sadolin, hans andra fall. Donny Mesu, 2 poäng. Fall på
Lackeberg som är 16, Marcus Olsgård, hans tredje foul. Och foulen var på ett trepoängsförsök, alltså tre kast för Järfälla. Men först timeout, Lackeberg. Thank you.
Byte. Byte i Blackberg. Inkommer nummer 4, Daniel Muresu. Ställning efter första halvlek 37 lika. Påminner er än en gång alla intäkter här på denna match. Fika, inträde, allt går till Rädda Barnen. Deras arbete med barn på flykt och även barns rättigheter. Så om ni har möjlighet, skicka iväg en extra slant eller lägg kontanter i hänga burkarna nere vid fikabordet, så är vi stort tacksamma. Thank you.
Please don't think nobody notices. I've been a fool way too many days. That's the goal.
anyway. Y'all don't be doing shit anyway. Y'all are not true to this anyway. OVO, E-Fan, wraps up. We might just get here with the record. Everyone on for the summer, so let's not leave it up. I'm only 50 million, and I guess I'm million. Alldeles strax igång andra halvlek av den här matchen mellan KFUM Blackberry och Järfälla Basket i Basketettan herrar norra fortsättningsserien. Ställning i halvtid 37 lika. Har du vatten? Poäng bäst så här långt i bortalaget. Har vi nummer 9 Jeffrey Massave Paulsson på 12 poäng. Och efter honom har vi nummer 5 och nummer 8. Bymne Tekle och Leonard Hallingibo på 11 poäng vardera. Ja, lite större vägen. Och hemmalaget Blackberry på 14 poäng. Nummer 7 Brian Angulo och efter honom har vi nummer 5 Coral Gitmis på 7 poäng. Blackberry öppnar halvlek med 3 poäng genom nummer 8 Ramon Hapteski. Let's go!
Lackeberg byter in nummer 5, Kolagit Miss, samt nummer 14, Essay Abera. Thank you.
för foul på Blackberg som är 14. Essay Abera, hans tredje foul. Foul var i skottrörelsen och tre kast för Järfällas nummer 8, Leonard Halling Ibo.
Vi har en teknisk foul på Blackbergs nummer 7, Brian Angulo, hans tredje foul. Och Järfälla ett kast. Och på linjen har vi nummer 10, Gino Pangula. På Järfällas nummer 6, Shongai Memba, hans första fall. Och Blackberg bytt in nummer 16, Marcus Olfsgård. Blackbergs nummer 16, Marcus Olofsgård, hans fjärde fall. Två kast, Järfällas nummer 6, Sean Guy Memba. Come on!
Det är slut på tredje perioden och ställning 47-53 fördel gästande Järfälla. Marcus Olofsgård, hans femte fall. Och Lackeberg byter in nummer 4, Daniel Muresu. För Järfälla nummer 4, Elias Gegges.
Lite. Lackberg byter in nummer 14, Essay Abera. Fall på Blackbergs nummer 8. Ramona Teske i hans första fall. Två kast i Järfällas nummer 8, Lena Halling Ibo. Offensiv fall på Blackberg som är 4, Daniel Meresu, hans första fall. En fall på Järfällas nummer 4, Elias Gerges, hans andra fall. Timeout Blackberg, innan det fall Blackbergs nummer 8, Ramon Hotteski. Hans andra fall.
16-åringen för Järfälla nummer 8, Leonard Hallin Ibo. På Blackbergs nummer 7, Brian Angulo, hans fjärde fall. Lagfall, 2 kast. Järfällas nummer 4, Elias Gerges, hans tredje fall. Fall på Järfällas nummer 5, Bynnet Tekle, hans första fall. Blackberg byter in nummer 4, Daniel Moresu. Järfälla basket.
Situation Järfälla spår. Blackberry byter in nummer 5, Coral Gitmix. Blackbergs 8, Ramona Teske i hans tredje fall. Två kast, Järfällas 8, Leonard Halling Ibo. Fällas nummer 10, Gino Pangolanas andra fall. Två kast, Blackbergs nummer 5 med Coral och Kitmix.
Järfälla. Innan det är 2 poäng, Blackberg som är 4, Daniel Muresu. Blackberg som är 19, Charles Carajol, hans tredje fall. På linjen för Järfälla nummer 10, Gino Pangolan. Dubbelfall och i Blackbergs lag har vi nummer 19, Charles Carajol. Det var hans fjärde foul och Järfällas nummer 8, Leonard Halling Ibo, hans tredje. Och Blackberg tar timeout. Fredrik Muresu.
linjen för Järfälla nummer 4, Elias Gerges. Matchen slut. Slutresultat 58-66. Bortalag Järfälla kommer iväg med vinsten. Och då har vi matchens lirare i vardera lag. Börjar med bortalaget Järfälla Basket. Med en double-double på 14 poäng och 13 returer om mina anteckningar är rätt här. Järfällas nummer 8, Leonard Halling i mål. Och hemmalaget KFUM Blackberry nummer 8, Ramon Hatteski.